Linn, jag vill att du sätter dig ner för jag har ganska allvarliga saker att berätta. För jag förstår att det handlar om min 15-åriga son Leo som jag dagen innan har skickat på ett konfirmationsläger uppe i Åre. Och då skrattar jag som för att värja mig mot det här obegripliga och säger att vet du vad, du behöver inte berätta mer, du kan bara säga att han lever. Och då blir det tyst i luren. Just då så har han dött i en kall sjö 70 mil ifrån mig. Mirakulöst nog så hittar de honom. Och när de får upp honom så påbörjar de hjärt-lungräddning omedelbart. Fastän han ju absolut inte ger ifrån sig några livstecken. Och som sagt är bortom all räddning från vad man rimligtvis kan tro i den stunden. Den här känslan av overklighet och att man betraktar sig själv lite utifrån. Den känslan drabbade mig omedelbart och behöll ändå ett grepp om mig väldigt, väldigt länge. För det första så tog det nästan 5 timmar innan vi fick besked om var Leo fanns någonstans och om han överhuvudtaget var vid liv. För jag visste liksom inte om jag grät för att jag hade förlorat ett barn eller för att han låg själv och var skadad någonstans. Det är som att man lever ett andetag i taget verkligen, en sekund i taget. Först när vi får åka upp till honom och se honom efter olyckan, då tänker jag att det är kört. Då är han ju så fruktansvärt skadad och han är alldeles kall och han är så svullen och jag tänker att det här kommer aldrig hans hjärna att klara. Sen utför man den första hjärnröntgen på Leo och då får vi besked om att det ser väldigt, väldigt mörkt ut. Då kommer någon sköterska och säger att ja, men Linja tar i honom och då känner jag ändå att han finns där inne. Den son som jag trots allt förlorade, som inte kom hem från Åre, förtar inte lyckan över den Leo som lever idag. Vi lever vidare i det liv som inte blev som det var tänkt, men som ändå blev. Så mycket mer är möjligt än vad man faktiskt kanske tror, även om det ser väldigt mörkt ut.